En ganska tajt start. Jag tror att det är Felix i Gutebrottet, men han går in på andra plats nu. Jag tror att det är Felix på tredje plats. Det är det Rasmus på andra plats och på första plats så har vi. Nej, det är Felix Fredriksson på första plats. Rasmus på andra plats. Men det är ganska tätt fält här i B-finalen, expert i 11 år. Nu har de... Ja, det är Felix här som håller första platsen. Rasmus på andra plats och Albin Svensson på tredje.